Summan av två tal är 1. Så har vi x är där med y är lika med 1. Vilket är det minsta värde som summan av deras kvadrater kan anta. Så har vi x upphöjt till 2 är där med y upphöjt till 2. Det är den som vi skulle leta efter. Lika med z om vi säger så. Så om vi kan använda substitutionsmetoden så har vi x är där med y. Jag använder den ettan där. Tvåan där. Så använder jag ettan här. Är lika med 1. Så har jag subtraherar både led med x. Så har jag y är lika med 1 subtraherar med x. Så har jag x upphöjt till 2 är där med y upphöjt till 2 är lika med z säger jag. Så har vi x upphöjt till 2 är där med y är 1 subtraherar med x i parentes i kvadrat är lika med z. Så har vi x upphöjt till 2 är där med 1 subtraherar med 2x är där med x upphöjt till 2. Om jag ska expandera den. Multiplicera den. Och då har jag 2x upphöjt till 2. Subtraherar med 2x. Är där med 1. Är lika med z. Så om vi tittar på z prim. Ja, det kom någon. Jag skulle bara berätta till er. Att jag spelar in en. Vad heter det? Bokrum. Förrådsrum till exempel. Okej. Men nu ska vi ta z prim nu. Därför det ska vara max vi pratar om, ja. Deras kvadraten kan anta, okej. Zeta, så har vi 4, zeta prim, 4x subtraherar med 2. Så om det är 4x subtraherar med 2 är lika med 0 så får vi veta om det är maximi eller minimi. Så är det 4x är lika med 2 om vi adderar båda led med 2. Så om vi adderar båda led med 4 så har vi x är lika med 1/2. 2 fjärdedelar eller 1/2. Vi kan titta om det där är vad heter det? Summan av det där. Minsta pratar vi om ju. Så har vi z bis är lika med 4. Och det här är större än 0. Så pratar vi om minimi. Så det här är x. Summan blir kan vi ha nu då. X är 1/2. Det betyder deras y naturligtvis är 1 subtraherar med 1/2 minus x där ju. Så har vi y är lika med också 1/2. Så har vi z är lika med 1/2 i kvadrat. Och där med 1/2 i kvadrat. Så summan blir det 1/2. En fjärdedel där och där med en fjärdedel. Så blir det 1/2. Minsta värde är det.